Dags att montera ihop trilobiten. Byt motorn på högersidan. Så, för att montera ihop den så är det bra med ett litet sockel med lite förhöjning så hjulen inte tar in på bordet. Sådär. Då ska man se till att pinnarna som är ihop med motorerna hamnar in på plats i hålet. Enklast är att lyfta hela motorn, börja med pinnen och så glida in motorn på plats. Sedan tar vi översta delen och börjar med att koppla in inkommande ström till de översta kontakterna. Sådär. Sedan får man koppla in trycksensoren. Det är ett trycksensor som mäter så att det inte är stopp i systemet. Och då ska man koppla in det här lilla röret då på pinnen på översta sidan. Sådär. Sedan ska motorerna på plats på ovansidan också. Och det är lite trixigt. Så jag brukar börja med att skruva ihop dessa två, eller inte hela vägen, men att sätta i dessa två skruvar som hjälper till att hålla på rätt plats ungefär. Så nu gäller det att få den här motorn på plats. Den stora svarta ska i hålet där och metallpinnen ska i lilla hålet bredvid. Så man får ta bägge motorerna lite samtidigt och försöka sig fram och skruva ihop lådan lite långsamt och se till att de är alltid på plats. Och när man har lyckats få ihop bägge sidorna så kommer själva ovansidan och sjunker in mot undersidan. Så man känner det väldigt tydligt när allting kommer på plats. Klickar det och så kommer det ner. Det är bara att skruva ihop det här. Där ja, om skruvarna är på plats. Kollat att motoren, eller att kolla att fläkten är på plats ordentligt också. Och sen bara testa att allting rör på sig som det ska. Här är kontakten. Man lyfter dammsugare. Här är kontakten för front bumper. 2 stycken där. Och så att motorn förflyttar sig som den ska. Ser bra ut. Bara glida ihop i öppningen. Där. Och kabel ska in. Där. Jag lägger in. Lyfta först. Kommer den på plats. Nu ska jag montera front bumper. Jag suckar för det är inte det lättaste. Jag har faktiskt då roboten i knät. Jag tycker att det är lättare att hålla honom och få grejerna på plats. Första vi ska sätta in det är den gröna kontakten, gröna band som jag tror är en magnetsensor. Det som är på hela framsidan där. Som kan känna av när man har magnet i målskiljer på golvet. Eller under parketten och sånt. Så börjar vi med den gröna. Klick säger det och så är den på plats. Sen har vi infraröd sensorer. Det är de där svarta. Och ultraljussensorer som är de här små med 2 hål. Och det är 2 kontakter som ska in där. Där har vi det ena
det här och det andra som står på den kontakten. Där upplever jag att det kan vara enklare att sätta frontbumper på plats och lyfta upp den, så kommer man på undersidan istället. Superpirrigt, men det går. Och sen är det bara att klicka den på plats. Klick, klick, så kommer hela bumper på plats. Kolla att man reagerar som den ska. Ser bra ut. Resten är ganska enkelt. Det är lite som att byta batteri eller byta filter. Så jag sätter på filter och skruvar ihop de sista sakerna. Han sköt maken. Det är du som sköter maken här. Sätt den lilla fogen på plats igen ifall den har kommit ut. Bara trycka in den. Ingen lim eller något behövs. Klick. Batterierna nästa.